Og der er B-finale, vi påker opp til Tetton i vei. Og så kommer han nå her, første bøyen da. Og så nå ut på den andre strekken. Og det er 400 til Rasmus Nordqvist som har tagit en ledning. Före de andra i fältet då. Som är nu från andra böjen ut på tredje sträckan. Och det är Douglas på en andra plats. Och så ser det ut som att det är Melvin på tredje då. Så ut från tredje böjen ut på målrakan. Då kommer de här då. Pojkar upp till 13 år i B-finalen på egen. Vi ser om andra och tredje platsen är mål.